It's been a while. I know I shouldn't have kept you waiting, but I'm here now. Okej, nu vet jag att alla kanske inte riktigt fattar den här referensen, men om du gör det, jag älskar dig. Välkomna tillbaka. Jag har inte uppdaterat på den här kanalen på 2 år eller någonting. Och senast jag gjorde det, jag tror att jag... Kan det ha varit julpynt som jag gjorde senast kanske? Alltså den här kanalen har hetat flera olika namn, lite olika inriktningar och sådana saker. Men jag startar upp den igen nu med ett nytt namn, Återlyckan. För er som inte har varit inne och kollat så har jag ett Instagramkonto som heter just Återlyckan. Och där lägger jag upp mest på blommor faktiskt. Och att jag ramar in blommor som jag pressar och jag visar hur jag pressar och sådana saker. Det är liksom allt som jag lägger ut där. Jag har liksom länge velat starta upp den här YouTube-kanalen igen. Och visa lite större bredd, fast fortfarande då med blommor. Och då har jag tänkt visa lite mer av kanske mitt liv. Vad jag gör, vad jag pysslar, hur jag pysslar. Loppi såklart. Det har ju varit med förut på den här kanalen också. Lite inredning, framtidsdrömmar och sådana saker. Alltså det är mycket som händer nu i livet. Så att på de här 2 åren som har gått sedan jag uppdaterade sist så träffade jag min sambo. Jag flyttade ut ur min lägenhet som jag hade då. Och har blivit gravid. Jag vet inte om det syns så väl. Jo, det syns. Japp. Jag är på smällen. Jag är i vecka 35 nu. Så att jag kommer få barn om... Eller vi får barn om 5 veckor bara. Kanske lite mer. Eller lite mindre. Jag har bestämt att det kommer bli lite mer. 5 veckor. Eller precis på datumet som det är bestämt i alla fall. Och därför känns det lite konstigt också att jag startar upp den här nu. Precis innan en bebis kommer. För hur mycket har man tid med när man har en nyfödd hemma? Inte så mycket. Men vi får se. Jag kommer försöka lägga ut någonting då och då. Kanske inte blir så långa till att börja med. Eller så kanske det bara blir bebisvideos. Vi får väl se. Men jag tänkte bara i den här videon nu kort visa lite vad jag gör. Om det är så att du antingen inte har sett förut eller är nyfiken på att se lite så här. Jag pressar blommor. Och jag gör det på lite olika sätt. Lite olika tekniker. Jag tänker att det kan bli någonting som jag kan visa. På den här kanalen. Det jag gör är att jag pressar blommorna. Nu är den här kladdig på glaset. Vi bortser från det. Jag pressar blommorna och sen ramar jag in dem. Och vanligtvis så har jag oftast ramat in blommorna som de är. Rakt upp och ner. Jag tycker det är jättefint. Eller så har jag börjat nu göra lite mer motiv. Som den här till exempel. Som är som en måne. Och då har jag liksom komponerat ihop med massa olika blommor. Jag har också börjat göra alltså, lite mer i miniformat. Jag vet inte om det syns så väl. Jo. Lite mer miniformat liksom. Och jag skulle ju vilja... Alltså jag är ju besatt av jul på olika sätt. Men en dröm för 2020 skulle vara att skapa julpynt med torkade och pressade blommor på olika sätt. Och jag planerar ju faktiskt att odla egna blommor. Jag har redan börjat göra lite grann. Det ser ni på min Instagram också att jag har börjat lite där. Så att jag har börjat förså en hel del blommor nu. Både alltså sommarblommor och eterneller och sånt där. Och sen tänker jag i höst och vinter så kommer jag skapa lite mer pynt och liksom inredning så med det. Så det blir jättekul. Det var lite om det. Jag tänker inte liksom vara så mycket mer långrandig än så. Nu startar jag igång den här kanalen igen. Får se hur pass ofta jag lägger ut. Förhoppningsvis ganska ofta. Vore roligt. Vore jättekul om dels hur vi prenumererar. Men dels att du kommenterar här nere vad du skulle vilja se. Gå in på mitt Instagramkonto så ser du lite mer av vad jag gör och vad jag skapar där. Så får du en lite större bild av det. Men det känns jättekul. Så tack så jättemycket för att ni kollade. Och vi syns snart. Hejdå!